Och du har blivit vår förebild alltså. Och hur ska vi kunna... Ja, du vet det här stod med tidningen. Ja, på de här omdömen om. Ja. Du vet det här, de här kroppsdelarna. Ja, du vet det här. Och det vill säga Maggan. Vi vill vara som du. Margareta önskar som du. Margareta sovar på din fest. Och vi tänker mest på de där läckra bena som du får om i reportaget. Och titta på det där reportaget. Ingen av oss vet om din hemlighet mer än han. Här är nu Tore! Tore! Jag kallar han Tore. Tore? Jag skulle vilja veta. Det är det egentligen att få röra vid de här... Vad fan var det du stod? Ja, det stod så här: riktigt snygga spiror och en vacker kropp. Ah, var det det du stod? Oh, tryck fel. Och det är ju så här att... Helena? Ja? Din och din karl. Ja, de har ju inte sån tur. De har ju sån jävla tur. Nej, det ska vara din gubbe då, Ulli. Ja. Kolla Ulli spiret. Men alltså jag och Helena, vi har ju inte riktigt de spirerna. Men nu är det ju så här, Maggan. Vi vill ju nu se de där bena, för vi ser väl ni alla sena. Efter från din stol, lätt att